och alla ser ut att längta till ishockey-VM. I ett lojt betydelselöst NHL-derby mellan ärkerivalerna New York Rangers och Islanders fanns fyra tilltänkta i Tre Kronors VM-lag. Ja, det är svårt att ladda om när det är typ som träningsmatcher här och det är lite svårt. Men du tränar för VM? Ja, man kan väl säga så i alla fall. Det är en bra träning. Och för Rangers buset tillback som haft svårt att hålla reda på medborgarskapet råder nu ingen tvekan. Om jag ska spela VM så måste jag ge upp mitt amerikanska pass. Och nu har jag pratat med två immigration lawyers här. De säger att om jag gör det så kommer jag sist i kön igen här. Och får börja söka nya visum och gå igenom hela green card-processen. Så att jag tycker inte det är värt bara för en turnering. Och hur står det till med en av NHL-hockeyns toppbackar som till allas förvåning här hölls utanför Tre Kronor i OS? Kent har redan hållit av sig och jag har sagt att lycka till och blir knät fryst så åker till VM. Det ser ut att bli ett bra lag i VM, många av killarna från OS-laget. Ja, faktiskt. Det ser ut så att det är många av svenskarna som har kört tidigt så att det ska bli roligt om jag kan komma med. Du är sugen om knät håller och blir bra? Ja, om jag har bra saker till VM så ligger det till. Och Rangers intelligente poängplockare från Övik är laddad inför VM-spelet i Schweiz. Jag har inte haft en chans nu i 7-8 matcher att gå till slutspel, så det var lite tråkigt. Har du VM i bakhuvudet om? Ja, självklart. Det ska jag säga verkligen fram emot. Det ska bli otroligt kul. Jag har aldrig varit med om VM, så det ska bli en erfarenhet. Och Salo, som visserligen släppte in 3 mål i 2-4 förlustmatchen mot Rangers, spelade ändå som en vinnare denna kväll. Man vill ha revansch på oss när vi förlorade i OS på det sättet vi gjorde. För vi hade ett bra lag och det knöt till sig när vi spelade mot Finland. Men jag hoppas på revansch den här gången. Känner du att trots att ni är borta?